Programmet presenteras av Wishore, Volkswagen och Narusvan Sverige. Vi hjälper snart, gubbar. Prepare for jive. Hallå där och välkomna till en svensk seglingsklassiker. Vi håller nämligen på att segla Lidingö runt. Det här är en traditionstyngd regatta som har hållit på ända sedan 1949. Och här kommer vi träffa flera av de klasserna som vi följer. Bland annat X35 och Sikarten, men även många andra. Alltså vi är här och tränar. Alltså vi var i Saltsjöbaden förra helgen och nu den här helgen också, så det är bra motstånd här. De alla bästa svenska båtarna, i alla fall från Stockholmstrakten, är här. Så att vi är här och träna och sätta ihop allt och titta att allt fungerar, och målsättningen är i VM, såklart. Det är rätt så dimmigt just nu, så hoppas att dimman lättar så vi kan ta oss runt på ett förhoppningsvis snabbt sätt. Men du, hur mycket prestige är det att komma först bland X35:orna här idag? No, absolut, det är ju det som alla siktar på. Att, så, no, vi är ju barnkappseglande båtar normalt, så det här är ju lite speciellt för oss. Så att, prestige och prestige, alla försöker ju vinna. Vad tror du blir viktigt att tänka på idag? Ja, fri vind, hitta rätt spår. Sen är det lite tur. Den här regattan lockar årligen mellan 400 och 450 deltagare. På banan som de seglar är de 13,5 distansminuterna runt Lidingö. Nu är vi ombord på Hyundai, en super maxi-jott. Och det här, det är den överlägset största båten i tävlingen. Den kallas Super Maxi 100 och den är alltså 100 fot, 30,5 meter lång, 6,5 meter bred och har en masthöjd på 39 meter. Det är så mycket krafter liksom i allting. Det är det, tycker jag, som är den stora grejen. Och så måste man väldigt synka det, för man kan lite trim tack. Man kan ju inte göra någonting själv egentligen, utan håll där. Utan man måste hela tiden vara samkörda i den gruppen man är. Som vi är trimteam här till exempel. Nu ska vi segla Lidingö runt. Det är nästan, känns som en liten tävling för den här stora båten. Ja, du har helt rätt. Men det är en uppvärmning. Första gången vi hissade segel var igår. Det är liksom en uppstart för säsongen. Komma igång, lite ringross efter vintern. Och så att det är en trevlig start på säsongen. Tanken var väl att detta skulle vara den första båten i en klass av 10 stycken båtar som skulle byggas likadana och köra ett tävlingsrace runt hela världen. Nu blev det inte så det blev en båt byggd bara, så denna båten är ensam i sitt slag. När seglar den som bäst? Vilka är de optimala förutsättningarna? Ja, jag tycker nog vi ska ha en 5 sekundmeter på kryssen, då når vi våran toppfart. Om vinden ökar till 10 sekundmeter så går båten lika fort. Det är bara att man får sätta på en mindre segel. Så att en 5 sekundmeter någonting och kryss, då det är nog våran bästa. Vad är din ambition och målsättning med dagens race? Ja, vi ska vara först i mål. Och vi ska göra en bra segling. Vi ska i förhållande till vinden så ska vi göra god båtfart. Och vi har tränat lite grann och sett att vi kommer upp i våran target speed och att vi kommer till den hastigheten som våra dataprogram säger att vi ska göra. Och det gjorde vi på träningen igår kväll och det gör vi på tävlingen idag. Vad är det för båtspeed?
Ja, när vi kryssar ut här nu så kommer vi att ligga på 10,5 knop med vinden idag. Det räcker till första båtrunt? Det ska räcka till att vara först i mål idag. Det är våran ambition. Rekordet för enskrovsbåtar på Lidingö runt i 1 timme och 22 minuter. Det kommer Hyundai inte slå idag, men de går mot en säker första placering som första båt i mål. X35-erna de startade cirka en halvtimme senare och där har Volkswagen Racing Team en första plats från i fjol att försvara. Jag tyckte Jonte Häggbom sa att de vann med 8 minuter. Jag sa det är lite, är inte det? Min son är ju crewboss här, Kalle Junior, och så känner jag ju de här killarna. De är ju 20 och jag är snart 60, så att jag har ju sett de här växa upp. Och sen kommer ju då Lasse Linger att vara med, och som är superrutinerad. Och sen kommer Jonte Häggbom vara med, som jag seglar mycket 470 med och kamperar med jättemycket. Så att det ska bli skitskoj. Det här är ju som en hockeymatch, ge aldrig upp. Man kan ju ligga riktigt dåligt på Lidingö runt och komma bakifrån och så aldrig ge upp. Det tror jag är nyckeln till vinsten sån här dag. Skulle jag säga 300 meter ut från land, den måste vi gå utanför. Och Team Volkswagen gav aldrig upp, men de lyckades inte upprepa segern från förra året. De lätta skiftande vindarna blev utslagsgivande och i mål var Volkswagen inte bättre än trea knappt 2 minuter efter segraren. Jag tyckte det var väldigt kul seglingen där. Otroligt roligt. Vridigt. Jag tror att vi valde rätt kant på Askrikefjärden. Dock inte slutet där man skulle gå över på en helt annan kant än vad vi gjorde. Ja, vi låg fyra länge där. Sen hämtade vi upp oss. Låg tvåa. Och sen hade vi där vridet vi talade om i slutet på Askrikefjärden. Där det vart galet. Då halkade vi ner till en tredje plats från den andra. Så där får vi bita det sura. Valdemarsvik-båten med Claes Falk vid rodret hade det också småkämpigt och det blev till slut en sjätte plats, drygt 4,5 minut bakom den första X35-man i mål. Det var ett bra race för oss. Vi är missnöjda med slutplaceringen. Starten var bra, vi seglade bra på kryssen och runda som tvåa inför länsen. Men så gjorde vi några förödiska taktiska misstag på länsen och fastnade lite vindhål och blev omseglade på slutet. När du säger taktiska misstag, du menar vägval då, eller? Precis. Vinden lättade ur lite grann och då var det väldigt avgörande vart man var på banan. Och vi var lite stressade av att båtarna kom bakifrån både på vänster och höger kant och vi lyckades inte välja rätt helt enkelt och fastnade i mitten. Skulle kunna varit lite mer vind rakt igenom tycker jag, framförallt på andra sidan Lidingö. I början var det väldigt mycket byar, men sen på andra sidan Lidingö så var det väldigt tunt bitvis. Man fick ju ligga och leta tryck här och var och så. De som hittade trycken bäst var den finska utmanaren Audi e-tron. Båten med Anssi Lidén vid rodret ryckte åt sig ledningen redan vid start och höll den hela vägen in i målet nedanför Torsviks fyr, där de var knappa minuten före tvåan Team Swallow. Of course we are very happy. It was our second time. We were over here 2010 and we won on that case also. So it was a second time, second win. So more than happy. Lidingö runt. All distanssegling, alla runtseglingar. Det handlar om att segla innevarv. Kortaste vägen mot mål. Och de som gör det bäst och hanterar vindförutsättningarna på vägen, det är ofta de som vinner. Eller alltid de som vinner. I det här fallet så såg man tydligt starten. De fyra båtarna som var snabbast över startlinjen. Det var ungefär samma båtar som gick i mål i samma ordning. Så att det handlar väldigt mycket om att segla kortaste, snabbaste vägen. Och hitta de rätta vindskiften hela varvet runt. Nu ska vi ta en kort paus. När vi kommer tillbaka så ska vi se hur det gick för C-kort 26-erna i Lidingö runt. Och så ska vi träffa ungdomsgänget som satsar mot Amerikas Cup. Hallå där, välkomna tillbaka till Lidingö runt. Det är 5 C-kartbåtar med och seglar här i år. Och en av dem är med den gamla Volvo Ocean Race-skepparen på Ericsson 3, Anders Levander.
Ja, fleskrov. Vi har ett tecken, kallar tecken. Så här ska det vara. Men jag började så. Jag började med katamaraner. Jag seglade Archipelago Raid och har vunnit den med Kalle Hennix just. Och sen jag seglade runt jorden i PlayStation, en stor katamaran. Men ja, det var jag seglat. Men det som jag älskar med fleskroven, det är den här situationen av tight vind hela tiden. Det blir så stora skillnader. Helt plötsligt så stannar båten helt. Och sen Vad menar du med tight wind? Ja, att vinden när båten går fort kommer framifrån hela tiden. Och det blir stora fartskillnader. Och det här är något som jag gillar att greppa. Man kan inte säga att det är direkt rogivande. Men det är mycket reward när det går rätt helt enkelt. C-kortklassen blev en ren uppgörelse mellan Anders Levander på Outdoor Event och Samsung Challenge med Klabbe Nylöv. En kamp där ledningen växlade många gånger och som när den var över manifesterade betydelsen av att aldrig ge upp. Det är alltid kul att slå våra konkurrenter, men det var aldrig givet. Vi bytte plats med Klabbe flera gånger. Ja, det är mycket tur en sån här dag, det är det faktiskt. Vi tittade på trycket på Tranholmssidan och kunde hålla kanske ett lite rakare linje. Och så vi seglade någon aning kortare väg, vilket var vinstgivande för oss på det avgörande på slutet. Nej, det var jävligt fint den här som kom till boxen av ön då. Där det inte blev det var fullständigt bleke. Men annars var det ju riktigt fin segling, måste jag säga. Ni hade en ganska hård fight med Anders Levander. Ja. Vad var det som avgjorde till slut? Nej, det var ju att vi när man kom till boxen så det skulle bli väldigt lätt. Vi tog ett extra jeep ut från land för att vi skulle komma ut i lite mer tryck, tänkte vi. Men tyvärr så blev det ju blek över hela ytan. Och så kom det lite småpuffar ner från land och det var de som Anders kunde ligga och klida förbi oss på då. Så det blev ett taskigt vägval helt enkelt? Ja, vi gjorde bort oss helt enkelt. Nu ska vi lämna Lidingö runt för ett tag för att träffa gänget som håller på att förbereda sig för att visa upp sig under America's Cup i Red Bull Youth Challenge. Hej Basha! Vi tar den andra Antonija. Vi bara knyter loss den här på mitt bil. America's Cup är ju en av de mest anrika seglingstävlingarna. Den har funnits i över 150 år och det är den mest prestigefyllda tävling som finns. Och för första gången så kommer de hålla Youth America's Cup. Det är en tävling som seglas med ungdomar 19-24 år. Man är sex i varje lag, eller sex på båten, så har de alltid några reserver på bryggan. Där Sverige har fått möjligheten att ha med en båt. Genom då Artemis som seglar för KCSS i riktiga America's Cup, så att säga. Bra gubbar, nu tar vi dem i lovat. Kommer nära här. Jag är då rorsmannen, den som kommer styra den svenska båten i ungdomslaget. Vi kommer totalt vara sex ombord till en vikt på 480 kilo. Vad som kommer hända är att Sverige kommer vara ensamma om att försöka ha med en tjej ombord. Så det kommer bli troligtvis den första tjejen som någonsin har varit med i America's Cup.
Ja, min position är fortfarande inte riktigt 100%, men jag kommer vara långt fram på båten. Det kommer innebära mycket furling på försegeln, jannacker, spinnacker, fock, allt möjligt. Kommer mycket slita, tung position. Vi har haft laguttagningar nere i Garda och vi hade 80 sökande för de här 6 platserna ombord. Och därifrån har de Charlie och Niklas och Björn och de som leder teamet plockat ut det laget som känns bra för olika positioner och mycket som gemenskapen. Man kanske inte är bäst på den positionen i nuläget, men man passar in i gruppen och bygger därifrån. Ja, vi kommer då segla AC45 under Youth America's Cup. Den har dragit väldigt mycket uppmärksamhet till sig. Det har varit en väldigt spektakulär katamaranbåt som drivs av ett vingsegel, vilket är senaste teknologin inom båtar. Och det är då, ser ut som en flygplansvinge. Och den här båten gör upp mot en 25-30 knop på undanvinden, vilket är extrema farter och väldigt extrem segling, vilket kräver max av de personerna som är ombord. I laget är det viktigt att vi får en bra kemi. Vi känner väl alla varandra sedan tidigare när vi har seglat Optimist och E-jollar och allt vad alla seglar. Så man seglar mycket mot varandra. Alla är ungefär samma ålder. Det viktiga är kemin och att alla hittar sin position ombord. Och 100% commitment. Och förhoppningsvis ska vi göra riktigt bra ifrån oss så vi kan flyga med leende. Lidingö runt helgen avslutades med totalt 5 barnkappseglingar utanför Nacka strand. Team North Sails som vann det första Grand Prix deltog inte i distansseglingen runt Lidingö. Men när det gällde att slåss om poängen i barnkappseglingarna var teamet på plats. Och man kan redan nu konstatera att North Sails kommer att bli svårslagna i cupen den här säsongen. Samtidigt som de får räkna med att vara en av favoriterna i VM. Gänget med Björn Österberg och Mikael Lindqvist sopade hem segern i totalt 4 av de 5 seglingarna och därmed också totalsegern i det andra Grand Prix. Det är fantastiskt, det var ju över förväntan. Vi körde faktiskt lite grann med reservteamet idag. Så att vi trodde att det skulle vara lite tuffare, men vi har bra flyt med allting. Bra manövrar, bra fart och sen har vi Peter Torvid som är 100% i taktiker. Så att det var jätteskönt. Ja, det är mycket de här kryssrundningarna som sitter. Man är ganska nära Lidingö och man vet att man måste komma rätt ut. Man får välja att ta en snabb jipp eller gå vidare och så kommer alla båtar bakom. Och där har vi, alla de rundningarna har vi satt. Liksom. Vi har jippat precis i rätt tid och det har varit nyckeln idag. As always, the best guys wins. That's how it is. Det är inget snack om vem som leder Volkswagen X35 Cup. Med 2 raka GP-segrar i North Sails, solklar etta i totaltabellen. Ja, varför North Sails har dominerat de 2 sista helgerna? Ja, ett bra team, det är ju alltså nyckeln till framgång.
Ett bra team sätter upp sina verktyg rätt. De har bra ordning på båten, de har bra segel. Och det tycks ju vara så också att de faktiskt har rätt strategi och taktik hela tiden. De gör inte många misstag på banan taktiskt och strategiskt och hamnar inte i situationer med någon annan båt, utan seglar sitt race. Och det är rätt enkelt att säga så, segla sitt race, men de gör verkligen det och lyckas positionera sig så att de faktiskt hela tiden kan hålla den här toppplatsen, och det är kul att se, och det är alltid roligt att titta på segling när det ser så enkelt ut. Ja, det har blivit dags att summera den här helgen och Lidingö runt. Och Klabbe, vad är dina intryck? Alltså Lidingö runt, fantastiskt, kul segling, första seglingen på året, mycket båtar, trångt, mitt i stan. Och det händer saker hela tiden, så det är action och mycket spännande. Folk gapar och skriker på varandra och ja, det är kul. Vägvalen verkar ha blivit ganska avgörande. Absolut, det är ju som sagt, det är bara 13,5 sjömil runt Lidingö, men du måste alltid vara på rätt ställe. Och jag föredrar att vara på innerspår så att säga, det är alltid kortaste väg. Men samtidigt så behöver inte det alltid vara fördel, för vinden kan ju så att säga stå lite på någon annan kant. Så det är en avvägning där att hitta så att säga strategin för att segla kortaste väg med mest tryck. Och bäst gubbe vinner som vanligt. Så är det. Så enkelt är det. Då blir det dags att säga hej då, men vi är självklart tillbaka nästa vecka. Tack och hej.